Så travsankar och avsikomna stackare behövde inte hålla sig borta ur folksvåns syn, utan strövade fritt omkring. När den här julen som sagan handlar om närmade sig, så blev det som vanligt ett bakande och kortstoppande, ett fejande och putsande, ett stöpande, ett rosterande och paketerande och ett vansinnigt uppsving i affärsverksamhet som gjorde att de rika knösarna till affärsmän blev ännu rikare och de fattiga satarna till kunder ännu fattigare. Ända fram till klockan fyra stod jag varje natt och steg. Tror ni nog att det var synd om mig som får slita här på posten vid så unga år. Då ska jag tala om för er att
egentligen var det trots allt inte särskilt synd om mig. Faktum är att jag kom från ett välbärgat hem. Då en 14-årings idoldyrkan inte nödvändigtvis behövde vara av sexuell natur. Hjältemod. Kamratskap. Tjocka munkar som gudfruktigt slogs för en rättvis sak. Sunt friluftsliv. Kyska jungfruar att hjälpa över bäckar och åar. Vördnad inför den rättmätige konungen. Och halstrat hjortlår till middag. Se där, några av de företeelser som framstod som det högsta livet hade att bjuda. Hodiladi, hodiladi, hoppsan, vilken dag! Hodiladi, hodiladi, hoppsan, vilken dag! Och följer vi med. Vad ska vi med?
Tänk att först och främst bör folk vara mätta. Sen kan vi snacka när vi har fått mat. Ni älskar eran makt och våran lydnad. Och ni har gett oss höga ideal. En god etik ska vara underklassens prydnad. Men först ska vi ha käk och sen moral. Vi fattiga är trälar under ödet, men vi har rätt att få en bit av brödet. Vad lever människan av? Jo, av varandra. Vi pinar, plågar, plundrar, biter, sårar, skär. Den ena människan äter upp den andra. Vi glömmer lätt vilka vi faktiskt är. Och det är det enda saken sätt moral. Dessa olyckliga för vilka frälsningsarméns grytor hållas kokande. Till alla människor en god vilja. Nu tändas tusen julljus. Men vem tänder ljus för dem som vandrar i mörker? Dansa kring granen, hopp faller alla lag. Kallt lyser julens stjärna för dem som inte har något hem. Att ta från de rika.
tog min pappas taxeringskalender och begav mig så till posten. Jag började sortera inkommande paket, men denna gång granskade min blick bakåt adressaten på varje paket. Det var särskilt titeln, framför adressatens namn, som tilldrog sig mitt intresse. Ideell verksamhet får man inte skumma sina egna. Pappa tjänar mer än 50 000 kronor i månaden. Alltså hamnar pappas paket i specialsäcken. Thank you.
Mamma, det är sommar.
Slumkvarteren. Mm.
hämta honom. Har ni några snälla barn hemma? Ja. Få det här paketet och bilen i den här sänden i stackars familj. God jul! Tack! Det är mång som vår sagt. Nu så kommer julen. Nu är julen här. Lite mörk och kul, men ändå så kär. Stilla innan träder. Jesus lyser sin. Och i högtidskläder dansar galen in. God jul! Nu så kommer julen, nu är julen här. Lite mörk och kulen, men en doff och skär. Stilla in hans träder, med ett fröjtfullt sin. Och i högtidskläder dansar galen in. Raila, laila, rampa, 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 rampa. Bam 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 bam. Det får bli utan ljud i så fall. Oh, see what I mean.
det du, det är säkert fast i Märta. Ja, det är det nog. Ja, hallå, det är hos Jonssons. Det är fast i Märta. God jul. God jul, fast i Märta. Tyckte ni om tallriken? Vilken tallrik? Ja, jag skickade ju en porslinstallrik, handmålad, det finaste porslin med blomstermotiv. Med blomstermotiv? Ja, nejlika i kruka. Och det var ju så här att jag skickade ju den för att jag kände att det var så viktigt för mig att vi liksom skulle höra ihop som en enda familj. Och... Ja, fast det Märta. Det är viktigt. Ja, ja, det kan väl inte se när vi kommit. Nej, kan det bara försvinna? Ja, kan ja, det bara var en herras tur att inte den kom fram. Ja, vi har inte fått någon tallrik. Men ett ögonblick fast det Märta så ska jag fråga Carl Bertil. Han vet säkert, för han jobbar ju på posten. Ja, han jobbar ju på posten. Ja. Han vet säkert. Ett ögonblick fast det Märta. Carl Bertil, du som jobbar på posten. Vet du hur ett paket bara kan försvinna så där? Ein Jura für mein Mama. Oft wo schnell was mein Jura von. Denn der Rat mich hat mich besendigen. Wo klar, wo tief ich sehe, so mit her. Oh!
gjorde, sa du? Jag gav fastens porslinstallrik till en fattig. Jag har tagit en massa andra paket också från rika människor och gett till fattiga människor. Har du gett den till en fattig? Är du galen? Jag har närt en kommunist vid min varm. Men pappa, du sa ju själv att du inte ville ha fastet på slistallrik. Sa, det var ju faktiskt min tallrik. Kan åka in på anstalt för det här. Bestulit. Ber om ursäkt. Imorgon är det du som följer med mig runt i alla som bestulit paket ifrån och ber om ursäkt. Vad tror du de ska säga om andra du bestulit? I säng med detsamma. För du får inte se hur filmen slutar. Jag är beredd att ta mitt straff, far. Jag har skänkt lite glädje åt dessa olyckliga som inte äger något varuhus. Det är vad jag har gjort. Godnatt. Carl Bertil gick i säng. Han hade redan läst i tidningen när filmen slutade. Han somnade och drömde att han sov under bar himmel i Sherwoodskogen. Vad hände med respekten i hjärtat utav släkten? När ingen annan knäckt än för lyckas min egen son. Vad hände med vår anda som jag försökt att värna? När slocknade dess stjärna. Vad har jag gjort för fel? Vad har jag gjort för fel? Mitt barnhus har jag byggt upp ur ingenting. En liten firma som jag räckt upp ur konkurs och stagnation. Men alltid för familjen, det nära och det kära, som jag har försökt att lära. En smula takt och ton, en smula takt och ton. Och nu så skäl min son från mig. Han gav den till en fattig. Han måste vara snattig. Och om han bara visste. Och om han bara visste hur hårt jag har fått kämpa för att nå dit jag är idag. För att nå hit och slippa skämmas mer. Har man den rätta viljan går det att uppnå framgång. Och med mig har ingen klemat och gett något fint paket. Och gett något fint paket. Och gett något fint paket. Vi ska vara tacksam för att han slapp var fattig. Och om han bara visste hur hårt jag har fått kämpa för att nå hit jag är idag. För att nå hit och slippa skämmas mer. Har man rätta viljan så går det att uppnå framgång. Men mig har ingen klemat och gett något fint paket. Och gett något fint paket. Och gett något fint
paket och gett oss sin paket. Och gett något fint paket till mig. Nej, allt har jag gjort själv. Ja, allt har jag gjort själv. Thank you.
tallrik. Jag måste hur som helst. Nej, den var till fasten Märta. Den här gäller vanligt. Jag måste hur som helst. Förtala med mig. Värta! Jag har inte Men ni är så rika och lyckliga här även utan det här paketet. Så därför har jag sett till att det istället för att sprida lite julglädje i samhällets bottenskikt. Vad förbanne mig! Det finaste jag har hört sen jag konfirmerades. Vad förbanne mig! Det finaste jag har hört sen jag konfirmerades. Vill du ha ett fikon? Tack min gosse för att ni slapp bodens fästning. Thank you.
kanske inte rätte mannen att föreslå, men jag känner ändå att stämningen här kräver ett infallet leve för min son, Carl Bertil. Han leve i bep. Hurra! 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 Skål! Tänk vad bra det känns att få ge bort någonting ibland. Det vi sa och himmel sa och lite kippa en gång till. Det finns nog ingenting i hela världen som kan mäta sig. Vi vet med vad man känner när man varit känner. Tänk vad bra det känns att få ge bort någonting ibland. Thank you.
Men man blir lite sur på det.